Jag tycker det är intressant att du säger att ja, läsarna tycker att hon är oprofessionell och så där, och att hon, att hon inte är perfekt. och Hon har ju en backstory som är ganska problematisk. Hon, hon drog ifrån hemmet eller hemtrakten mm. när hon var efter gymnasiet. och så där. Och Den, den backstoryn finns ju med i där. Eh, hur tänkte du där, när det gäller hennes svaghet, eh, svagheter? Och så där? Hur viktiga var de och hur Hur funderade du kring det? Hur, hur plockade du fram dem? Liksom? Jag, ville inte, jag förstod att folk skulle tro att det var jag som var huvudpersonen om jag skrev om en socionom som ja, inte var allt för olik mig själv. Så det var ett experiment, faktiskt. att Jag har en förebild i en, en nära vän som är mer som Annie. Hon, Annie är ju en sån som då har varit med om en traumatisk händelse och flyr, eller liksom väljer att lämna. Ju. Hon, hon väljer inte, kanske, men ja, det blir så. att Det är som att hon väljer att flyfältet kommer tillbaks motvilligt på grund av att hennes mamma är demenssjuk och förvänta sig ju att den gamla bilden av henne ska finnas kvar utifrån den här händelsen. Och hon har ett R på halsen som också hela tiden påminner om det hon har varit med om. Men jag som person är inte en sån som flyr, utan går rakt in i och är ganska vad ska man säga, orädd och konfrontativ. Och då vill jag skildra någon, hur beter sig en person som gör raka motsatsen. Det blev en utmaning istället för att det skulle bli att jag skrev om mig själv. Och sen är det också viktigt att läsarna hemifrån vet att jag inte varit med om den händelse hon har varit med om. För Det skulle också bli problematiskt ju om det var alltför nära någon sanning. De i min ålder lever och bor kvar, många av dem. Så Det är en uppslitande händelse för hela trakten. Därför vill jag verkligen liksom fjärma mig från det och få skriva en, en rollfigur som jag skulle tycka om att titta på på film istället för att känna att det där är ett självporträtt. Mm. Så att det var liksom ett sätt att fjärma eh, huvudpersonen från dig. Men eh, du hade ju kunnat göra en backstory där hon, där hon var stark och så där. Där, hon var där, hon, där hon var problemfri. Mm. Men det gjorde du inte. Så varför? Varför blev hon inte problemfri? Varför har hon, varför har hon en ryggsäck med sig? Och så här? Det var, var liksom, var, vad var det för beslut eller var det för tankeprocess som ledde fram till det? Ja, det var faktiskt en, på sätt och vis en slump. En gammal kollega när jag jobbade på vuxenpsykiatrin sa att ja, men jag tänker mig att den här huvudpersonen ska ha en slags ett personligt trauma, eller någonting, det här ärret, då, som visar på att hon har en, en hemlighet. Man väcker ju en, det blir en fråga direkt. Så här, vad, vad döljer hon för något? Varför eh, sitter hon och knaprar piller och, och är rädd för eh, när hennes chef kommer och lägger en hand på hennes axel? Så, eh, så Det var den här kollegan som väckte den här sårbarhetstanken. Eh, där jag tyckte Det blev en fin kontrast, att hon har ett eget, eh, svårt, eh, en svår bakgrund men hon får sin revansch i att hon vill hjälpa andra att inte bli behandlade på samma sätt. Så att Hon slits mellan att vilja fly, men också att hon måste stå stark för andra. Mm. Och Det här med att hon är oprofessionell, då som flera läsare säger... Så där ska, så där ska man inte göra. Vad, vad var det för beslut, vad var det för tankeprocess som ledde fram till det? Hennes sätt, sätt att se på etik och moral? och såna saker? Ja, saken är ju att hon är inte så oprofessionell. Utan hon, eh, hon gör egentligen det vem som helst skulle göra, som är anhörig till exempel eller grann eh, nyfiken granne eller så skulle kunna göra. Och hon, hon röjer inte någon sekretess egentligen, utan folk vet redan. För det är en liten ort, och det, är, eh, som sagt, det kan vara grannen. Så att, ibland så behöver inte socialtjänsten göra några fel, utan det är redan ute på byn. De läsare som reagerar på sånt tror jag inte tänker på den aspekten. utan Man, man ser det på ett annat sätt. helt enkelt. Och det är fritt för tolkning, men har man varit där... Man kan ha många åsikter om vad som händer i den första boken men har man varit i Ådalen och, och levt där så vet man att det är fullt möjligt. Men Om vi pratar lite om det här med helheten, då, liksom romanen som helhet, är strukturen. De här två, romanerna är över, de två första romanerna är ju över 400 sidor. Och jag antar att trean landar på ungefär samma sidantal. Då. Mm. Och Det är ju väldigt... Det är en omfångsrik, det är omfångsrika berättelser. Hur tänker du då när det gäller hur, hur, hur plottar du ut liksom handlingen från början till slut? Jobbar du i akter? Det här är första akten. första hur, hur, hur ser du på den här, den här stora, mm. Mm. stora liksom, eh, hjältens handlingen? Hjältens resa. Ja, ja precis. Ja. Resa. Ja, ja. Men jobbar du med Hjältens resa? Till exempel? Ja, men den har jag alltid haft med. Och sen eh, det eviga, när man har läst på lite. För Jag har inte gått någon skrivarkurs. Jag skulle vilja gå din, kanske någon gång. Eh, Ska man ha tre eller fyra akter? Hur, alltså, ska man skriva linjärt eller med tillbakablickar? Det finns ju så många sätt att lägga upp en, en spänningsroman på. Jag har mer lutat mig mot att det ska vara en stark inledning och att det ska vara en inte alltför seg mitt, utan där att det liksom verkligen fördjupas alla rösterna och alla karaktärers dilemman, och såklart brottsfallet då som ska lösas. Och sen att det ska vara ett slut som antingen lämnar en ny fråga till nästa, alltså någon cliffhanger eller så, eller att man på något vis förstår att det finns en fortsättning. Att det inte knyts ihop helt. och hållet. Så det är ganska stora penseldrag, tror jag. Inte på detaljnivå. Jag vet många jobbar med scen för scen, och, mm. så, men nej jag, det är inte min stil. Nej. egentligen. Man, utan, man tappar lite äventyret i skrivandet också om man planerar, planerar för noga. kanske, att ja. Man vill överraska sig själv också som författare. Ja och sen, Jag har ju märkt nu när jag skriver tre att jag, kommer på, jag är bäst på slutet, så, för då kan jag zooma ut låta det vila några dagar, och sen när man tar nya tag så ser man att här fattas det ett djup i nånting, eller det saknas en reflektion. Det går väldigt fort i den där scenen, den skulle jag vilja dra ut på. Man kan också se, som nu när vi har en polis, Sara, och socionomen Annie att vissa scener kan man faktiskt skildra från bådas håll efter varann. Och att de uppfattar dem helt olika, utifrån sina yrken till exempel. Så, sådana där finesser kommer väldigt sent för mig. och Det skulle jag aldrig komma på när jag gör skelettet och, ja, och tänker liksom bara handling dag för dag och sådär. Mm. så att det, jag, jag brukar säga till författare att stressa inte fram slutet. För Många tänker att jag slutet kommer komma. När du kommer dit så kommer, du, kommer, du, kommer det, allting falla på plats. Har inte för bråttom? Är det någonting som du skulle skriva under på? Nej, jag är ju mer utifrån min egen devis, då, att man ska börja med slutet. Ja just det. Mm. Just det. För jag tror på att man, Sen kan man ändra slut mm. om, man, om det visar sig mm. att man kommer på något bättre eller att historien inte alls var så som man tänkte från början. Mm. Men jag tror på att man ska skriva början sen utifrån att det kommer sluta någonstans så jag vet vart på ett mm. ungefär. Mm. På ett ungefär, och sen mm. så är du, kan du liksom kalibrera lite. du kan När du hamnar, när du kommer dit i handlingen så kan det ha hänt saker på vägen som, mm. som gör att du får justera lite. Och så här. Ja, det byts ju mördare till exempel ibland, mm. Mm. mitt i processen eller i slutet. Jag vet Johanna Mo, en deckarförfattare som skrivit väldigt många böcker nu. Hon gjorde det väldigt sent i processen. Och Sen eh, kan det tillkomma en karaktär, eller man stryker ju en hel person. kanske. Eh, så Det är så mycket som jag tänker är viktigt att man har skelettet. Men att vissa... Eh, jag vet I Syndabarn, och Min andra där hade vi ett parti eh, bra långt in, med en scen som nu är då prolog. Så att vi flyttade helt enkelt fram den så att den skulle börja väldigt kraftfullt med liksom att sätta tonen. Så det blev väldigt bra. Mm. Men det är sånt man ser sen, när man väl har skrivit. Ja just Det, det kan man inte veta innan. Ja, precis. Ja, men alltså, många författare kan ju skriva en en första akt eller en inledning som är superbra, skriva 50 sidor. Alltså jag har läst outgivna författare som skriver 30, 40, 50 sidor. Tyckte, wow, det här är liksom Augustpriset, mm -hmm. men där tar det stopp. Mm. Eh, och, och, för, och du, man brukar ju kalla det för liksom den, den, den svåra andra akten, eller mm -hmm. mitt, mitten där. Eh, men hur gör du då för att det inte ska ta stopp i, i den här andra akten? Jobbar du med vändpunkter? eller hur, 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 hur? Jobbar. Det är ju tacksamt om man skriver att det är en polisutredning. Som i tredje nu, så är det ju att efter ett tag... Så, ja, först hittar man en person, men den är inte död. och Sen efter ett tag så hittar man en död person och att man undrar har de en koppling. och Sen att leka med då, vad kommer det fram för bevisning. Eh, dyker upp ett vittnesmål? Alltså att man tänker sig polisarbetet och vad som skulle kunna vara en naturlig vändpunkt. och Sen om man kan skapa fina scener Utifrån dem då, då är det lättare att ta sig dit med mellansladdret. Eh, det blir inte att sikta på. Liksom. Ja, så att, mm. Om man tänker sig att det är nedslag så och har de bitarna klart för sig då blir det tycker jag, lättare att skriva lulullet eh, vägen dit. Så. Och lite inre monolog och sådana saker. Så att, och rätt som det är så har man 400 sidor. Ja, så ja, precis, precis, precis. Så enkelt är det. ju. Ja, ja där har ni. Men Nu har du lämnat in den tredje. Mm, eh, den till... går till redaktör nu nästa vecka. Nästa vecka. Och mm. kommer ut...? Ja, någon gång i augusti-september. Innan bokmässan. Ja, men det är ju mm. Grymt, grymt. Mm. Så Jag är intresserad av hur gör du för att hitta nya uppslag. Och, eh, hur tänker du kring det här med att förnya sig? Jag menar, nästa bok, den här boken, det måste skilja sig lite från den förra. Jag får inte upprepa mig. Och, eh, om vi börjar med det här med att upprepa sig. Och det måste vara nytt i nya boken. Så här, hur tänker du kring det? Ja, där har jag ju, tack och lov då, många olika slags mordfall eh, hemifrån. Men också många olika sorters social utsatthet. Så, om det första handlade om modern häxjakt och, och utsatta kvinnor så handlar andra boken om självskadebeteende och bortglömda barn vilket jag då kunde koppla till mylingar, alltså folktron om de barnen som har blivit ja, lämnade i skogen för att dö, helt enkelt. Och i tredje så har jag ett tredje tema, men också kopplat till folktro om Näcken. Så där har det alltid känts som att jag kan landa i det. Återigen om vi knyter tillbaka till den där plattformen som jag bestämde mig för då, för tio, år sedan, tio plus år sen. Det har ju visat sig gått bra eftersom det, det uppskattas av läsarna och det blir en egen nisch. Så. Mm. Uh, och sen är det ju jättetrevligt att bli med Johan Theorin mm. eller Åsa Larsson. Mm. till exempel, så det, det har alltid känts som att om jag backar hem till det så då hittar jag liksom ändå någonstans nya idéer. Så att det finns idéer till kommande... Mm. Men också ja. från Netflix. kan jag säga ja, Okej. Okay. Det får du utveckla lite. <laughs> Nej, men jag, tycker ju att, för jag har också alltid tänkt på att om det här ska skildras i tv någon gång alltså om man skulle ha den otroliga turen att de väljer just mina böcker och jag det. då vill man ju kunna känna att... Om det också blir en Netflix-serie där det är flera säsonger så ska man ju känna igen sig verkligen i att det är inte är samma gamla historia, men det är bekant miljö och lite Morden i mm. Att ja, Det ska vara som en familj. Ja, just det. Men ändå nya saker. Det var ju superintressant där att, du tänker tema. att du tänker tema för, för varje bok. Då. Mm. Och det temat, som självskadebeteende till exempel, hur, hur, ska, hur mycket ska det gå igen? Ska det gå igen i varenda scen eller, hur, eller är det, ska det gå igen i vissa personer? Hur tänker du där? Hur, hur, hur mycket ska temat påverka? Ja, där var ju temat dels för kopplingen till socialtjänsten, att, eh, behandlingshem och ja, de bitarna. Eh, sen var det också kopplat till eh, folktron eh, med utsatta barn. Varför skadar man sig? Alltså, Ångestproblematik och eh, dåliga familjeförhållanden. Eh, sen, ja, men jag, jag tänker på något vis... Det behöver inte gå i varje scen, men det ska kännas som att den där Blodsmaken eller vad vi ska kalla det, finns med i bakgrunden hela tiden. Och att man, när man lägger ifrån sig boken, tycker jag när jag läser själv så är det bara en känsla man har av att det höll samman. Man kanske inte kan peka på det exakt, men känslan finns. att Det, det fanns en röd tråd. Men inte så att jag uttalat liksom, skriver ut det i varje scen eller varje kapitel. Utan det, det finns liksom som en fond. Mm. Och där, din huvudperson då, Annie, din huvudprotagonist... Då, är, hur tänker du hennes utveckling genom böckerna? Um, ja, så att hon inte gör samma saker. och så där. Hur, hur liksom vaccinerar du det, dig mot det? Mm. Hon har ju gått i terapi nu, då, så att hon har fått lite verktyg och eh, träffat en person som hon tycker om, och att det, det kommer in liksom inslag från sidan. Som, men sen så, som du vet så ska det ju inte gå linjärt, utan det, livet går upp och ner. så Hon tar ett steg fram och två tillbaka. Och så vidare. Så där, det är kul att leka lite med. också. att Som läsare vill man ju känna så här, åh nu går det bra, så nu kommer det att hända något snart. Alltså. Att man faktiskt får liksom vara med i det där och, och känna spänningen i det. Att hon inte ska hon ska lyckas på ett sätt, men misslyckas i annat också. Mm. Att, att det är mänskligt mm. Superintressant. Och den sista frågan, då. Är, när du har skrivit den här tredje, hur mycket planerar du den fjärde? Ser du saker det här kan, det här kan leda vidare i nästa och så där, eller är du helt fokuserad på den tredje? Hur, hur, hur är det där? Jag kan ju säga att nu liksom i slutfasen... Nu har jag jobbat med det här manuset i över ett år, det här tredje så kom jag på... Jag visste vad jag ska skriva i den fjärde men jag kom inte på kopplingen. Det var, det var en detalj som inte hade klickat i. Och sen nu på slutet så började slog det mig hur de skulle kunna ta vid, då, Sara och Annie, i den fjärde boken. Så nu kommer det att bli en, nu kan jag avslöja, en cliffhanger där, mm. som ju gör att man... Jag i alla fall vet vad man finner dem någonstans i början på bok fyra. Okay. Så, men det är inte alltid jag har tänkt eh, riktigt så långt. Eh, ibland kan det komma bara liksom, att man vaknar upp eller att jag måste köra bilen åt sidan och skriva ner. Mm. Så, just det. det bara ploppar upp en idé. Ja, just det. Sista frågan, alltså. del två. Nu då. <laughs> Eftersom att förra var sista <laughs> frågan så kommer del två av sista frågan nu. Men, men hur mycket hur, akt hur jobbar du nu i, med fjärde boken? Alltså nu, nu, ska du, nu jobbar du mot en redaktör, så det är du fullt upp med tredje boken. Men mm. hur, hur kommer processen vara nu? När kan du börja skriva liksom den fjärde boken? Och ja, hur, hur lång tid, planeringstid eller planeringstid spåningstid behöver du ha fram till att du börjar skriva? Mm. Det har varit olika, men nu ska jag... faktiskt göra så att Jag, jag har ju haft avtal och kontrakt på tre böcker. Så att Det har inte pratats någon fortsättning förrän... Det är väl nu det ska börja tänkas på det. Och då har jag tänkt att jag ska skriva utan avtal och bara låta mig själv liksom få all tid jag behöver. Mm. För Jag har haft några tuffa liksom år personligen. Eh, I familjen så har det varit svårt olika sätt. Så att, att jobba mot en deadline hämmar kreativiteten ju för mig speciellt när det har varit tungt i övrigt. Så därför har jag känt att nu ska jag tillbaka till innan som det var innan. Nu vet jag ju att skriver jag på en fjärde så kommer jag... När jag väl har något att visa upp så är chanserna rätt stora att jag får avtal. Men ingen garanti. Det gäller att skriva en, en riktigt bra deckare. Såklart. Men sen har jag även en kärleksroman som jag vill skriva som okay. är baserad på verkliga händelser. Okay, okay. Så att jag, jag tror att jag ska köra dubbelt. Just det. Just det Och det innebär att om du, När du inte har kontrakt på tre böcker betyder det att du, du kan, du kan, liksom den deadline på fjärde boken kan du sätta tillsammans med förlaget. Den behöver inte liksom vara skriven i sten. Nej, och de jobbar ju så också, har jag hört, med andra författare. Att De kanske signerar en serie som är på tre eller fyra delar, ibland fem. Men sen så kan de signa för två alltså okända, bara två manus till. Och Det kan vara vilken genre som helst och vilken, ja, en helt annan historia. Så. Det behöver inte vara en serie heller, utan fristående. Så jag tänker att jag ska inte diskutera avtal överhuvudtaget just nu utan bara tänka mig att jag vill skriva spänning kanske ena dagen och så lite kärlek andra dagen, och att de två får samexistera. Jag tror det kommer att gagna mitt skrivande, tror jag faktiskt. Mm. Att en kombination. Eh, jättetack Ulrika för att du ville vara med i min YouTube-kanal, mm. kanal sen. Och här är de två första böckerna i serien då. Eh, och som sagt, tittar ni om tre år så kanske det finns sju i den här serien. <laughs> No pressure! <laughs> ja, <precis. laughs> eller, så finns, eller så finns det redan på Netflix. Mm. Ehm, ja, Supertack! Lycka till med allting. Och vad spännande det ska bli att läsa tredje boken. Tack snälla! Tack för att jag fick komma.